Isabel. High five. Gud vad snyggt du gjorde det. Snyggt jättebra. Jobbat. Jättebra. Grymt. När jag blir sjuk så åker mina ben ut så här. Det är jättemånga. Och bara några sådana här. Kan du säga vad de här lila är för? Det är cancerceller. Det här är benmärgen och så. Och det är här allt blod sitter och alla cancerceller sitter här i. Hon fick feber plötsligt och blev jättehängig. Så gjorde de ju en blododling och så fann de förändringar på blodet som de sa då. Fortsatta undersökningar visade ju att hon hade cellsönderfall då, så att de behövde göra ett benmärgsprov som visade dagarna på då att hon hade leukemi. Akut lymfatisk leukemi. Tanken är ju nu att du ska bli sövd och så får du ju i ryggen. Mm. Guldmedicin. Du har inte ätit någonting nu? Nej. Har du druckit någonting? Bara i morse. Det första dygnet efter beskedet så var det bara en dimma. Våra vänner och familj kom och slöt upp och tog hand om mig och Rickard och Isabel. Jag minns att jag kunde inte stå. Jag fick så här panikångestattack. Efter det funderade hon jättemycket på döden. Och mycket samtal kring vem som dör först och att vi ska vänta på varann och att vi ska mötas. Hej. Här kan ni få veta hur det är med cancer. Man kan tappa hår av cancer. Och det blir cancer man inte dör av och cancer man kan dö av. Men det finns olika sätt. Jag tänkte nu kommer jag inte klara det här. Tänkte du så? Ja. Det är jobbigt. Jättejobbigt att få sitta och sitta. Okej. Det var väldigt jobbigt att tappa håret och så. Så jag borstade bort allt hår på en gång. Och när jag vaknade på morgonen låg det en stor hårtuss. Och det var sista gången jag hade min fräsa. Hej älskling. Har du sovit gott? Mm. Har du drömt en jordgubbar? Har du det? Isabel har haft behandling för sin leukemi nu i 6 månader drygt och kommer ha behandling i 2 år till. Hennes prognos är god och det är utifrån att hon har svarat så bra på behandlingen och att hennes ålder, att hon är ung och så. Smulan. Jag är jätteduktig. Då säger att jag är stjärna och att jag kommer klara hela denna cancern och hela långa behandlingen. Om 2 år när jag blir frisk, då ska jag åka utomlands till Filippinerna. Där har min fröken varit, Michaela. Vi har fått ett nytt perspektiv på livet. Att vi vet att det kan ryckas ifrån en så fort. Sorgen och rädslan och ångesten är ju jättetung, men den ger också jättemycket. Leon, hoppa upp så ska vi äta och dricka cola. Jag längtar tills jag ska ha mitt friskkalas och tills jag äntligen får göra flätor. Vill du ha långt hår sen? Ja, jag ska ha långt hår som Rapunzel. Och jag får jättelångt hår. Typ ända ner till rumpan eller längre. Typ, jag vill ha så långt som Rapunzel, för det kan man faktiskt ha.